Okej, så vi har alltså gjort 4 stycken videos där vi flyger över Stockholm i Microsoft Flight Simulator. Så varför behöver vi ytterligare en? Får se, vad har vi? Vi har originalspelet, vi har Nordic Updates, vi har med en modifikation och vi har med Orbix köp Stockholm som kostade en vacker slant. Och nu har Nordic European Cities, jag vet inte riktigt exakt vilket DLC det är, det borde ni kunna se i titeln, kommit ut och uppdaterat Stockholm ännu en gång. Så varför helt enkelt inte bara följa traditionen? Starta vår fina bulldog här och så ska vi se till att headtrackingen är på och fungerar. Så ser jag klaffar in nere, allt väl med världen och vi kör med live settings så det är en fin sån. Rent spontant skulle jag säga att Bromma flygplats här ser inte alls lika bra ut som Orbix motsvarighet, men det förväntade jag mig egentligen inte heller att det skulle göra. Vi har fortfarande den här väldigt konstiga AI-känslan när man flyger nära, framförallt här, och det är lite synd att det gäller även byggnader som ligger så pass nära flygplatsen. Det hade varit lite trevligare om de faktiskt hade kunnat fixa till det lite. Men så fort man kommer upp på lite höjd så försvinner den känslan relativt omgående. Och det ser faktiskt rätt bra ut. Vi har Kristineberg och Tranebergsbron här framme. Vi ska sakta ner lite så att vi inte går på full gas hela vändan. Vi har Tranebergs där nere. Och som sagt, så när man väl har kommit bort lite från att flyga oerhört nära så ser det faktiskt helt okej ut. Hornsberg är en parkering. Den övergivna bilpåfarten finns med där. Så jag antar att kartorna är åtminstone någorlunda uppdaterade. Vi har också Lindhagens plan här nere med en rondell där det faktiskt ser ut som tunnelbanan är någorlunda korrekt modellerad. Så det känns som att det finns i alla fall något slags korrigering gällande höjder. Där har vi Smedsudsbadet, samma där. Det känns som att de faktiskt har gjort en poäng av att se till att höjderna ska vara rätt. Och det uppskattar jag något enormt. Just tidigare så var det så att saker kunde vara olika höjd och man kan ibland se lite artefakter av det på vattnet. Men i övrigt så är det så att väldigt mycket av det här ser faktiskt ut på det vis som det ska göra. Återigen, vi har några delar av vattnet här som inte riktigt ser ut som de ska se ut. Men som sagt, så fort man börjar komma ner igen så börjar AI-importen att göra sig påmind något enormt. Vi ska dra av lite. Och så ska vi gå in över Gamla stan. Vi befinner oss just nu över Södermalm. Och vissa av husen här har uppenbarligen fått lite mer behandling än de andra. Medborgarplatsen ser lite konstigt ut. Slussenbygget och Guldbron ska vi kanske inte säga sådär jättemycket om. Gröna Lund har faktiskt fått så som det ska se ut. Men de verkar inte riktigt ha bemödats med Af Chapman och jag undrar vad det är som flyter i luften ovanför Af Chapman. Det är lite synd med tanke på att museifartygen nedanför Sjöhistoriska faktiskt har modellerats helt okej. Gröna Lund kunde varit bättre, men man kan i alla fall se spåren från spårvagnen. Så
Skansen ser också helt okej ut. Vi har till och med byggnadsställningen längs med stapeln och bilarna där ser ut att vara tredimensionella, vilket är trevligt. Rosendal ser också helt okej ut och som ni ser framför så har vi fått tillbaka Kaknästornet, vilket är väldigt trevligt. Sjöhistoriska ser också väldigt snyggt ut. Monumentet i Västare, eller vad den nu har valt att kalla det. Jag borde, med tanke på hur ofta jag besökt veterandagen, borde jag veta det, men... Ah, ja. Vi ska stiga lite över Strandvägen här. Och rent generellt skulle jag säga att det är en förbättring. Det är inte lika bra som vissa av de saker man måste betala för. Men det är det är fortfarande en förbättring. Om man inte flyger speciellt ofta över Stockholm eller bara flyger till och från Stockholm, så är det faktiskt inte världens sämsta uppgradering. Om man däremot gör som jag gör och oftast vill lågsniffa över Stockholm, så skulle jag säga att då vill man nog lägga ner lite pengar på det. Men kan öka farten lite så kan vi se om vi kan Normala strand ser hyfsad ut skulle jag väl säga. Det finns vissa saker jag återigen, den här AI-artefakterna stör lite. Men det är ju egentligen inte tänkt att man ska flyga så här lågt. I alla fall inte över ett så odetaljerat område. Lågflygning är ju mera en bush-grej i Microsoft Flight Simulator. Så oj, där hade vi en riktig artefakt från importen. Samma sak med Essingen. De nya höjdkartorna som de har lagt in verkar inte riktigt ha fungerat överallt. Så när vi kommer in över Fredhäll, så jag vill nästan testa gränserna här lite. Jag vill se hur långt ut de har bestämt sig för att faktiskt börja importera saker. Jag är på riktigt nyfiken. Så vi tar ett område som är så pass långt borta att jag känner att det borde förhoppningsvis inte vara något konstigt med det. Så vi tar oss dit. Vi följer alltså Drottningholmsvägen här nu. Det borde vara Abrahamsberg här nere. Nej, Brommaplan. Från vad jag kan se ser det helt okej ut. Samma sak med Åkesson. Ser också helt okej ut. Ängbyplan och fält. Fältet vid Ängbyplan kanske skulle behövt lite mer arbete, men vad fan. Och så upp mot Islandstorget, där bodde i min barndom. Tanken är att vi ska se hur det här området ser ut. Så där har vi Södra Ängby skola, ser helt okej ut. Fotbollsplanen och klubbhuset ser helt okej ut. Parken ser okej ut. Gatan jag bodde som liten ser okej ut. Blackebergs torg ser faktiskt helt okej ut, och med helt okej ut menar jag att det ser rätt ut. Blackebergs gymnasium ser också helt okej ut. Det finns inte så mycket att tillägga faktiskt, utan det verkar ha gjorts rätt okej. De har till och med fått rätt form på kyrkan där borta, så det är svårt att kritisera. Här har vi också det där lilla slottet som fanns vid Björklunds hage, och här har Björklunds hage som också ser förvånansvärt okej ut. Alltså, det är svårt att kritisera, för allting verkar ha sina rätta former och allting verkar se ut precis som det ska se ut. Och eftersom det gör det så är det svårt att säga att nej, men det där funkar inte, eller det där ser konstigt ut, eller det där. Jag är medveten om att det finns tekniska begränsningar, och jag måste ändå säga att vi ska gå in på en landningsbana 12 här.
Jag måste ändå säga att det är lagom okej. Alltså, återigen, ska man inte flyga över Stockholm sådär jätteofta, så är det där faktiskt riktigt bra. Det är definitivt en förbättring jämfört med hur det såg ut när det släpptes, och med tanke på att de tydligen ska släppa ytterligare en flight simulator i år med yrken och lite allt möjligt, så får jag väl ändå säga att eftersom de antagligen kommer återanvända mycket av terrängmaterialet och DLCs och allting sånt, så vi får bara hoppas att det är dynamiska uppdrag så att man kan jobba på ställen man känner. Det vore till exempel väldigt intressant att köra taxiflyg mellan Stockholm och Nyköping, men oavsett vilket, jag är inte besviken på det här. Jag tycker faktiskt att de har gjort ett bra jobb med det här, och fortsätter i den här riktningen så kan det bara bli bättre.